Hello guys, I am local crack addict. Here we are in the wild forest of Rimbo. You see this? This is what we call the pumpa vasser. If you dive in, you smell like shit for like a month, but nice bath, you know. Oh lord. Vängde du i ciggen? Den var slut. Men nu kommer du upp ännu mer skit. Tappar jag min tand där? Nej. Nej. Det är bäst att hända.